sonuçları sonuçta tembih. The night away, I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Jättesvårt att se hur ljus det är verkligen. God morgon, det är idag lördag och det är dags att åka hem. Alltså det känns väldigt sad för att jag hade verkligen velat stanna en vecka till. För nu har jag kommit in i det här så. Och kände att jag verkligen hade velat bara få vara i det en vecka till. Det här semestern har verkligen varit väldigt, väldigt, väldigt behövlig. Lite så jobbigt att komma ner varm de första dagarna. Men sedan att bara... Alltså det här är tidigaste också, klockan är 8 nu. Alltså det här är tidigaste jag har gått upp på länge. Jag har gått upp 10-11, vet ni något som jag inte brukar göra. Så att nu är det dags att åka hem, tyvärr. Ja, det känns lite tufft i alla fall, men så är det. Så att innan vi åker hem nu så tänkte jag visa några plagg som jag har haft på mig här nere i samarbete med Chiquelle. Så koden kommer ge 20% i 5 dagar framöver. Så det här är några plagg som jag har haft på mig, som jag fick hem innan resan. Så först här har vi ett litet matchande set som jag har två med när vi har ätit middag ute på stadens gator. Jag har medium på den här med knyter fram och matchande kjol till. Jag tycker det satt väldigt bra. Så nu kör vi tröja nummer 2. To be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Det här plagget var verkligen ett av mina favoritplagg på bilderna. Men det var väldigt liten i storleken, så jag hade verkligen gått upp en storlek för jag tog medium. Men ringen här fram gör att det dras åt väldigt mycket. Och jag är ganska stor runt bröstkorgen, så att jag hade behövt en L. Om, ja, i alla fall en L. Om inte ännu större. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. Okej, här är ett plagg som jag verkligen tycker om. Men jag kanske skulle ha haft en storlek större. Men annars... Alltså snyggt, den här var jättebra. Alltså den här korten var jättefin. Och den sitter åtajt här framme under. På grund av bandet. Som är här bak på den. Men väldigt snyggt, den hänger över lite där. Jättesnyggt med kortärmarna. Okej, det var det för de här plaggen. Så Alice A20 kommer i 5 dagar framöver. Ger 20% på all förutom rea beautyvaror. Okej, på scrums kommer jag. Nu ska jag äta frukost och så åker vi till flygplatsen. Vi är hemma i Sveariken. Nu kommer det hända en massa roliga saker i veckan också. Det är första jobbveckan tillbaka och sedan så är det faktiskt så att det är ju första tävlingen för säsongen, Halmstad. West Coast Trophy. Och det är jag väldigt, väldigt taggad för. Men jag är också väldigt taggad för att starta igång min gymkarriär nu, som jag tänkte ta upp lite sådär. Och jag är väldigt taggad för att nu när jag körde hem bilen kände jag mina axlar igen, att de gjorde så jäkla ont. Så jag är, och min ländrygg har gjort väldigt ont under den här resan. Men idag har faktiskt varit helt okej. Men jag är väldigt taggad för att imorgon så ska jag till sportrehab. Och så ska jag få lite rehabhjälp. Så det ska vara väldigt spännande. Och jag är väldigt nu, just nu känner jag väldigt taggad för att bli en väldigt bra sjukgymnast. Och ja, för att lyssna på lite nya poddar, lite engelska saker om lite allmänna, om lite skador och allmänt sjukgymnastik. Så det ska bli spännande att fortsätta med det. Bla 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 bla. Nu i alla fall tänkte jag ta en fin shaker. Vi kör lite mango.
Då ska vi åka och träna. Och jag började kolla, om inte alla började redan följa Jessica Papp på YouTube, så får ju alla kolla in henne. Alltså, så grym. Men om man inte följer Jessica på YouTube, tips, alltså jättebra videos. Jättebra videos. Okej, skål! Det som är problemet med den här kameran är att det är så jäkla nära att jag har sådana här mikroobjektiv. Okej. Första veckan på jobbet är gjort. Och nu sitter jag och Moa här. Vi är i Halmstad. Finally. Moas pendlar och tåg och allting har varit lite inställt i morse, så vi har haft lite kaos. Men sedan har vi kört i kapp det nu i 150 km ner. Så att vi är väldigt bra i tid. Ja, och riktigt taggade på tävlingarna. Mm. Ja. Det ska bli väldigt skojigt. Höstens första tävling. Precis, nu kickar vi igång hösten. Nej, så att vi ska vara här. Vi har faktiskt bokat hotell, så att vi ska faktiskt sova i Halmstad också. Mm. Vi ska lyxa till lite. Så att nu ska vi gå in och kolla och se och känna av stämningen här. Och ja, se vad den här dagen tar oss. Vad roligt vi kan hitta på. Lite bra. Hur är det med er då? Oj, Halmstad. Göteborg, eller vadå? Jag sa precis till Brekka, nu får vi skapa bättre minnen här. Från förra året, nu gör vi om och så gör vi rätt. Just det, gör om och gör rätt. Vadå, vad gör vi om och gör rätt? Ni står inte på scenen, ni står av scenen. Gör om och gör rätt. Åh, vad trevligt. Det blir bra. Ja. Ja! Hur det blir. Jessica Papp. En stor applåd till Jessica först och främst. Oh,
Varning för naket. God morgon. Det är söndag, alltså vi hade en så bra gård idag verkligen. Moa står och fixar sig. Och vi åkte ner till Halmstad på morgonen. Åkte direkt till tävlingarna, var på tävlingarna. Var och fotade och filmade och sådana saker på gymmet. Träffade massa... Alltså fitnessmänniskor är så otroligt trevliga. Och sedan så åkte vi tillbaka till hotellet med alla saker. Tog en liten promenad, handlade mat, satt oss ner i lobbyn med massa trevliga andra människor och snackade och hängde. Och sen så gick vi av oss vid 11 på kvällen. Och idag vaknade vi upp. Moa gick upp och gjorde sina 60 minuter morgonkardio. Alice gjorde lite axelrehab. Sen så tog vi bara 10 minuters promenad utanför innan vi fixade ordning oss. Och nu är det dags för en ny dag på tävlingar. Jävla ja, det ska faktiskt bli så jäkla roligt idag. Alla bikinitjejerna. Igår var ju wellness. Jessica Papp, alltså otroligt fin. Jag träffade Remmet Alexander, som är två coacher, som Moa även har som coacher, och som Jessica har, och som Lisa Fröjd har. Väldigt mm. Så att vi snackade lite och så. Så att vi, ja, spännande att se. Så vi ska se vad som händer där. Och nu är det dags för oss att gå ner och äta lite frukost. Innan det är dags att åka till arenan, kolla på bikinitjejerna. Vi ska faktiskt hämta upp en annan tjej också som ska tävla. Så nu ska jag gå ner till hotellfrukost och Moa äter två kvarg. Så att ja, skål. Tjena. Fick du bilderna? Ja, jag har fått bilderna. Jag har lagt upp dem då. Mm. Så att det är preppat klart. Jättebra. Jag tänkte bara om vi kunde sätta bara tillsammans bara en contentplan så vi vet vad vi släpper bägge två samtidigt. Ja, yes. Ja, så att idag släpper vi någonting vid 19.00 tänker jag. Det är onsdag även den här videon tänkt att släppas. Jag är på jobbet, jag har slutat jobbet nu. Jag slutar faktiskt tidigt idag så klockan är 3. Så planen är att jag ska iväg och träna med Moa nu. Så det ska bli väldigt, väldigt skojsigt. Så här är det, jag vill bara säga, avsluta den här videon och säga att Men tröjan, Possible-tröjan kommer släppas imorgon. Som ni hörde där så bokar jag fixa allting med Rickard och contentplan. För att vi sa det på mötet bara, nej men vi släpper den redan på torsdag. Och jag har blivit döstressad över det verkligen. Att den bara, okej, men vi släpper den nu. Bra. Men nu kör vi. Nu kör vi bara. Så jag tänker att jag visar upp den sista gång. Oj. Så här är det. Det här kommer vara en limited edition abrukt. A1, alfa A1 fram på bröstet. Have faith. Kan inte uttala det där. Och possible texten på ryggen. Jag... Så här är den på mig. Jag har medium på min. Jag hade typ kunnat ha en small också. Hade jag kunnat ha. Alltså. Jag är så uppe i varv över det här va. Och jag blev väldigt stressad. Av att det redan ska släppas imorgon 19.00. Och vi har försökt fixa en massa content. Och jag blev inte så som jag ville ha det. Och
Men ibland blir det så i livet. Ibland måste man bara köra ändå. Okej. Så om man vill köpa en sån här så betyder det otroligt, otroligt mycket. Ja, nu ska jag inte babbla mer. Och Alice Alice 15 kommer givetvis ge 15% rabatt på tröjan också. Jag är mega tacksam. Jag är så tacksam för helgen. Jag är tacksam för mycket, mycket, mycket saker nu. Jag är tacksam för nya möten. Och ja, vi ska prata om mer, ska vi göra. Okej, tack så jättemycket. Puss och kram, skumbanan. Ha det mega underbart. Hejdå.